Vi tittar lite grann på de övriga menyerna som finns. Här under File, eller arkiv som det heter på svenska, finns det en del att titta på. Vi har Save As som vanligt och Open File, vilket man gör om man till exempel ska öppna en HTML-fil som ligger någon annanstans, på en CD till exempel. Under Edit är de vanliga valen. Under View så har vi till exempel Document Source. Och där kan man titta på hur själva koden för sidan ser ut, om det är någon som har gjort någonting intressant som man blir nyfiken på. Go, ja, kan vi gå hem och stoppa en laddning av en sida. Bokmärken, när jag lägger till ett bokmärke, ett ställe där man tycker det är intressant och vill spara. Och här har vi Options som jag har tittat på lite grann redan. Directory, här finns alla de val som finns på knappraden som vi just har tagit bort. Den som ligger under vilken netsite man är på. Och window har vi då direkt till mail och news, en adressbok, bokmärken och historia.